Christer Sjögren om hemliga träffarna med Agneta Fältskog, nu kommer det fram. Christer Sjögren har varit ute en hel del på olika spelningar i sina år. Nu avslöjar han några mindre intima föreställningar som kanske inte så många visste om. I lördags var det 50 år sedan ABBA vann Eurovision med låten Waterloo. Detta har uppmärksammats på olika sätt, bland annat med en hyllningsgala som sändes på SVT. En av artisterna som sjöng en ABBA-låt dagen till ära var Christer Sjögren. Till Aftonbladet sa han innan framförandet: "Det kommer bli en otrolig hyllning till ABBA. Jag kommer sjunga Honey som är samtida med Waterloo. Det är en låt som jag gillar väldigt mycket, så den idén köpte jag direkt." Han förklarade att någon vidare övning inte behövdes, han kan ju låtarna utantill. "Jag har inte sjungit den förut, men jag tror den kommer sitta rätt fint. Jag har min replokal i garaget och håller mig där. Men jag har också en flygel i huset så hustrun får ibland stå ut med att jag testar lite saker där." Pernillas ex har sparat privata saken, alla mina. Christer Sjögren om okända träffarna, nu kommer det fram. I samma intervju så avslöjar Christer att han faktiskt tänkt en hel del med Agneta Fältskog, Anni-Frid Lyngstad, Björn Ulvaeus och Benny Andersson. Han säger till tidningen hur de brukade ses i folkparkerna innan någon av dem var vidare känd. De måste med andra ord kanske haft en hel del med varandra att göra, vem vet hur mycket de umgicks privat. "Innan jag började sjunga i Vikingarna var jag med i ett annat dansband som hette Pelles och då träffade vi ofta ABBA i folkparkerna. Det var innan deras genombrott då de kallade sig för Festfolket. De var bra redan då och jag gillade verkligen musiken.